Ja, ny kanalen. Nu har de lyckats igen. Det förbannade EU-parlamentet. Nu har EU-parlamentet den 27 februari antagit förordningen om återställande om miljöområden. Till 2030 ska alltså 20, så ska jag säga, 2030, då var det 30%. Mellan 20 och 30% som ska vara återställt. Då skulle 50% av alla områden vara återställda. Sverige har fått en uppmaning ifrån Världsnaturfonden om att rösta igenom den här förordningen. Jag säger låt för helvete bli. Det säger jag rätt ut. Om det här går igenom betyder ju att all mark som inte är exploaterad just nu, där det står någon typ av samhällsnyttig byggnad eller utövning, ska återställas. Det finns ingenting i den här förordningen som säger att vindkraftverk, byggnader, jordbruk, skogsbruk och så mera ska finnas kvar. Utan den här förordningen, den kan man använda då bakvänt till att döda en hel nation. Så att det här kommer ju aktivt att slå sönder allt vad det heter nybyggnationer, etableringar och till och med inom vissa områden att du kanske inte ens får plöja marken, inte ens får slå av den för att göra foder. Jag har tyvärr två sådana områden som ligger efter Ljusnans dalgång. Jag är lite fundersam på hur det ska ställa sig för att det är 3,5 hektar åkermark. Och jag har skog där också som inte är säkert att jag får röra om det här går igenom. I och med att det blir ett naturområde. För att gynna fågelliv och fiskliv. Djurliv i allmänhet. Samt miljön. Så det här får vi nog ta väldigt i beaktning alltså. Det här handlar inte alls bara om blötområden eller liknande, utan det här handlar om all mark i Sverige som har varit. Vad tror ni? Kommer det bli bra? Knappast. Tjo på er.